heter Kurt Larsson och jag är yrkesfiskare i Mollösund. Jag håller på med kustnära fiske med kräftor huvudsakligen. Jag och min kollega Jan-Erik, vi är två stycken som har hållit ihop nu i 40 år. Och just det här fisket har vi fiskat sedan, började med det 96-97, när fiskfiske minskar. Vi höll på med garn då förr i tiden och fiskade fisk. På den vägen är det och först ska jag försöka hålla på några år till. Ja, vi fiskar ju kräfta året om. Men det är ju på sommaren som det är mest intensivt och bra fiske. Och genom vår egen butik så är det ju jobbigt men lönsamt på sommaren. Sen på våren så fiskar vi ju, försöker fiska stenbitsrom. Det är med nät då. Fisk som heter Sjurygg, men hona heter Kvabso. Men det är stenbitsrom. Sen på hösten så är det hummerfiske. Men hela tiden håller vi på med de här kräftorna. Men på hösten är det hummertener då. Och det är ju lite positivt för det har ju ena ökat lite grann de sista åren av hummerbeståndet. Och det är väl det vi håller på med, så passiv fiske kallar det när man inte släpar några redskap på botten. Och så... Ja, slut på lite diesel och det enda är inte riktigt hållbart för det är kropparna, det är lite slitsamt.